vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är invändigt nummer 1, Filur då. Utifrån 4 Minucci zon 5 Muscle Energy. 4 Minucci zon till ledningen. Galopp för nummer 6 Borup Slotter och 12 Devs Delirium. 4 Minucci zon har 5 Muscle Energy i rygg. Utvändigt är nummer 8 Conan Greenwood. Har i sin rygg nummer 2 Isa Greenwood. Invändigt finns 1 Filur då. 4 Minucci zon i ledningen kommer upp till passering 500 meter på 1.12,9. Snett på utsidan nummer 8 Conan Greenwood. I andra par nummer 5 Muscle Energy och 2 Isa Greenwood. Sedan har vi 1 Filur då och 7 Cash Online. I fjärde par invändigt sedan 3 Sandvångens Ancora har utvändigt nummer 11 Rock the Sock. Och sedan också nummer 10 Västerbo Tramp. 800 meter till mål ut på sista bortre långsidan med 4 Minucci zon i ledningen. Galopp för nummer 7 Cash Online och för 2 Isa Greenwood. Samtidigt som 4 Minucci zon når 1000 meter på en 13,2. Drygt 500 meter återstår. 4 Minucci zon har utvändigt 8 Conan Greenwood. Tredje häst i 5 Muscle Energy. Sedan en liten lucka till nummer 11 Rock the Sock. Framme som 15 nummer 10 Västerbo Tramp. Nummer 4, Minucci zon med 8, Conan Greenwood på utsidan. Då galopperar nummer 11, Rock the Sock. 4, Minucci zon kommer först in på upploppet före nummer 8, Conan Greenwood. Fram som tredje, nummer 10, Västerbo Tramp. Nummer 4, Minucci zon, några längder före nummer 10, Västerbo Tramp när det är 100 meter till mål. 4, Minucci zon före 10, Västerbo Tramp som kommer närmare och närmare sista biten. Men det är 4, Minucci zon.